Vi visste redan innan vårt forskningsprojekt började att befolkningsminskning är en realitet på många platser runt om i Sverige och i världen. Nu vet vi att många kommunala företrädare fortfarande hoppas på att befolkningstrenden ska vända och att det innebär att de är ganska dåligt rustade för att hantera det faktum att kommunen krymper. Nu kan vår forskning hjälpa de här kommunerna att rusta sig för den verkliga framtiden. Jag heter Josefina Syssner. Jag forskar om lokal politik och planering. Vilken samhällsutmaning brinner du för?